Mitt namn är Finbar Rosato. Jag är projektledare på kulturförvaltningen Region Stockholm. Idag är vi här på Sankt Görans sjukhus i nya vårdbyggnad 20 tillsammans med konstnären Elisabeth Westerlund. Vi arbetar med installationen av hennes skulpturala konstverk i ett ljusschakt. Ljusschaktet sträcker sig 4 våningar genom huset. Jag fick inspiration till verket genom att titta på arkitekturen. Verket görs av betraktaren därför att pärlorna har facetter på sig. Ljuset som träffar facetterna skiftar hela tiden beroende på var du själv står. Jag gör ett konstverk som hjälper arkitekturen att dra ner ljuset. Som patient eller personal kommer hit så ska du kunna titta på det här verket och kunna ta en liten en paus och få lite andro och också bli lite uppfylld av allt som glittrar och alla pärlorna och färgerna och känna en sån här lite härligt konstverk.